Alltså det intressanta med den här World Value Survey är att Sverige ligger så udda till. Vi ligger längst upp i yttre högerkanten. Sverige är världens minst traditionsbundna land, världens minst auktoritetsbundna land, världens minst religiösa land. Som att vi är ett slags moralisk stormakt, kanske man kan säga. Så vi liksom har då plötsligt 2 stycken identiteter. En är kopplat till vårt eget nationella, alltså välfärdsstaten, the Swedish model. Men det är ett vi som samtidigt innehåller en individualism, och det är det som är så intressant. Köttbullar, potatismos, också svensk kultur. Sverige är ett land som av olika anledningar tappat bort sig själv. Så vi, kan man säga, de mest extrema länderna i världen när vi pratar värderingar. Vi blev egentligen helt översköljd av antalet människor som kom till Sverige, som gick på Öresundsbron. I think there is a lot of things that Sweden is doing wrong in terms of immigration policy that it have in current. Och därigenom så skapar man ju då naturligtvis en självcensur som bildar den här åsiktskorridoren. Och just de här människorna som hävdar att det finns en åsiktskorridor, det är ofta ledande opinionsbildare med jättestora plattformar och jättestort egen möjlighet att prata. Sverige är ju allerede som en hittelbergkoker. Jag saknar det sakliga samtalet. Vi översvämmas ju av tyckanden, av åsikter, av känslor framför allt. För metadebatt i Sverige, det handlar ofta om en debatt där man säger hur ska vi få tyst på de som avvikar och tvinga dem att följa flocken. Politiker har väl ett jävla ansvar i att se till att det blir en rimlig debatt här. Det är ett sånt brutalt underbetyg till den svenska journalistkåren som aldrig har varit så dålig som nu. SD har kunnat växa enbart för att övriga partier inte har vågat se sanningen kring migrationsfrågan. Och SD-läget är mycket större än bara SD som parti. För mig i alla fall. Det är större än SDs väljare till och med. Man kan inte respektera vilken kultur som helst. Ska vi respektera hedersmord? Vill du ha min ärliga åsikt? Strax efter Palme mördades så försvann Sverige. Men nu måste man erkänna fel därför att man har ertappats med byxorna nere. Ja, jag går inte ut i stan ensam eller överhuvudtaget inte på nätterna och kvällarna. Sen skulle jag vilja hävda bestämt att det finns en politisk agenda i vårt samhälle idag där vissa politiska krafter spelar på otryggheten. Sweden! Who would believe this? Sweden! Ja, de skjuter från så. Det har funnits problem kopplade till integration. Man har ignorerat dem. Man har inte velat ta tag i dem. Mitt Europa bygger inte murar!